Dags för ett demo. Vi ska göra som så att vi ska installera Apache och POP-stöd. Och den här gången ska vi göra det på en Windows-baserad maskin. Jag har framför mig här en Windows-baserad maskin, en av mina Windows-maskiner. Och på den här så ska vi då installera en webbserver på. Det vi gör är att först notera att om vi surfar till den lokala datorn som är 127.0.1, det är den IP-adress som alla datorer har, så märker vi att här händer inte speciellt mycket. Så vi får helt enkelt ladda hem en webbserver. Nu är det som så att vi vill använda Apache-webbservern, men Apache-webbservern kan man inte ladda ner och använda rakt av på en Windows-maskin av den enkla anledningen att Apache levereras som källkod och källkod kan ju inte exekveras, så då får man helt enkelt använda någon av de flera som använder Apache för att bygga ihop sin egen version, eller rättare sagt sin egen distribution av webbservern. På apachefriends.org kan man ladda ner XAMPP och det är precis det vi ska göra. Så vi klickar på knappen för att ladda hem installeraren till XAMPP. Jag har faktiskt redan gjort det, så vi dubbelklickar på installationsfilen som vi laddar ner från sidan, XAMPP Win32 Installer, och startar igång installationsprocessen av den här XAMPP. Vi får ett meddelande om att vi inte ska installera XMPP i Program Files-katalogen av den enkla anledningen att Windows UAC kommer att bli på dåligt humör då. XMPP är ett paket som faktiskt inte bara innehåller webbservern Apache och sådär. Den innehåller en del andra saker också. Vi får med, om vi vill, så kan vi installera MySQL och Tomcat-servrar och lite annat. Vi kan även få med Perl-biblioteken och någonting som heter POPMyAdmin och en webbmail om vi önskar det. I vårt fall så är det bara webbservern med POP-stöd som vi är intresserade av. Vi väljer att installera det här i C:\backslash XAMPP eftersom det är ett standardställe för att installera det här paketet. Så, ett par Next-knappar senare och installationen är igång. Nu tar det en liten stund att installera XAMPP. Jag vet, jag har gjort det många gånger tidigare, så jag tar och pausar för tillfället och så kör vi igång igen när installationen är färdig. Jag skulle gissa på att det tar ungefär 3 minuter att köra den här. Installationen börjar närma sig färdig status. Bara vänta på att det sista ska hända. Den skapar även en avinstallerare här, det sista, men nu är det installerat och klart, så vi får frågan om vi vill starta kontrollpanelen. Ja, det vill vi. XAMPP nämligen fungerar på det sättet att med XAMPP så får vi någonting som kallas för XAMPPs kontrollpanel. Den ser ut på det här sättet. Vi kan enkelt starta och stoppa de olika tjänsterna som vi har installerade, men jag tycker vi börjar med att kolla om det hela fungerar. Vi surfar till webbsidan och trycker reload. Ingenting händer. Vi hoppar till vårt lilla gränssnitt och trycker på startknappen för webbservern. Vi ser att det blir grönt, att Apache körs, så vi hoppar tillbaka till webbläsaren och trycker på reload-knappen och vi ser att någonting kommer upp på skärmen. Mycket bra. Då vet vi att webbservern är installerad och saker och ting är fint. Vi tar och stoppar den här för tillfället, för just nu så ser katalogstrukturen ut som så att på C:\XAMPP
finns allting som har med XAMPP att göra. Det finns även en katalog som heter htdocs, och det är i den här katalogen som våra webbfiler ligger. Så vill jag inte ha det. Jag vill ha en egen katalog där jag lägger mina webbsaker. Så vi skapar oss en ny katalog som vi kallar för webbrot. Och det är i den här webbrotskatalogen som jag vill ha mina webbfiler. Jag har förberett lite grann och gjort ett par filer som vi tar och kopierar och klistrar in i våran webbrot. Så har vi ett par filer där. Kan vara bra att veta om. Men före vi kan sätta igång och använda den här nya webbroten så är det en del saker som vi behöver göra. Till att börja med så finns det en knapp som det står config på här. Om jag väljer config så kan jag välja var jag vill konfigurera. Om vi tar och börjar med Apache HTTPD-config, det vill säga den stora filen där vi har alla våra grejer. Jag tar och byter texteditor här också så att vi får en lite bättre, en mer bekant texteditor, nämligen att vi editerar filerna med hjälp av den här Notepad++. I här så för att kunna göra det här lite mer läsbart så sätter vi syntaxmarkeringen till något bättre, nämligen shellscript. Här har vi hela konfigurationsfilen för hur våran webbserver ska fungera. Här står alla moduler som laddas in och så vidare och så vidare. Det jag är intresserad av är att lägga till en ny dokumentrot, så det vi vill göra. Jag kopierar stycket med den gamla webbroten och klistrar in här. Kan du ta bort alla dessa raderna som ändå bara var bortkommenterade. Får vi en lite mer övergriplig bild av det hela. Så, det jag vill göra nu är att lägga till för den här nya katalogen jag skapade som jag kallar för c:\webbrot, och vi tar och sparar det där. Nu har vi lagt till så att vi har en webbrot, men det är inte riktigt klart ännu. I Apache så trycker vi på konfigen och browsar Apache. Vi får upp en fillista över alla filer som har med Apache att göra. Och det jag vill göra nu är att lägga till en ny virtuell host för det här. Jag trycker på conf, extra, och hittar här filen httpdvhost.conf. Den vill jag editera. Så jag högerklickar och väljer edit på den där filen. Även den filen tar vi och syntaxmarkerar som ett källskript så blir det lite lättare att läsa. Här ser jag de olika sakerna som då ingår i min virtuella host. Vi tar och lånar den raden som vi har framför oss här. Eller vi lånar det här stycket som vi har framför oss här. Jag vill använda den här till att vara min nya localhost. Serveradmin kan vara webmaster at localhost exempelvis. Dokumentroten till det här finns i c:\webrot, och loggarna kan vi då skicka iväg till local error och local access. Ska vi ta och skriva in det också. Så där, då har vi då fixat i ordning den här vhosten som vi använder oss av här. Att den heter localhost och den finns i den här c:\webrot-katalogen. Jag skulle även om jag vill ta bort den gamla, men vi låter den vara kvar så länge. Om vi nu går till vår kontrollpanel och trycker på start på webbservern så ser vi att det blir grönt. Webbservern hoppar igång och vi kan nu surfa iväg till localhost.
Och på det sättet så får vi fram webbroten till den nya som vi gjorde. Jag kan då titta på HTML-filen som ligger här och ser att vi har kommit till rätt ställe. Vi har nu skapat oss en webbrot till den här sajten. Men vi är ju inte riktigt nöjda där. Vi vill ju kunna drifta många sajter på vår sida. Så vi tar och fixar i ordning det där också. Vi börjar med att stänga av webbservern så att vi kan hantera den här. Och det jag vill göra nu är att jag vill ta och skapa alla mina nya sajter. Under c:\webbrot så vill jag nu skapa mig en sajt som heter anna.se. Jag vill skapa mig en sajt som heter bertil.se. Jag vill skapa mig katrin.se. Och slutligen så vill jag skapa mig sajten david.se. Jag vill även kunna använda, eller rätt sagt lura, DNS:en att tro att de här Anna, Bertil, Katrin och David.se är sajter som finns på den här lokala datorn. De är ju inte det naturligtvis, men om vi tittar i filen som heter Windows System 32 Drivers Etsy Host, så finns det även på Windows-maskiner en så kallad hosts-fil. I det här fallet så säger vi att exempelvis anna.se har IP-adressen 127.0.1, vilket gör att om vi surfar till anna.se så blir det min lokala dator som svarar. Vi kan pröva det här genom att till exempel skriva ping katrin.se. Och den pingen går fram och vi får svar, och om vi tittar lite närmare så ser vi att svaret kommer ifrån 127.0.1, det vill säga den lokala datorn. Anna, Bertil, Katrin och David har alla fått lokala adresser. Tillbaka. Vi vill kopiera in de här katalogerna, vi vill kopiera in de här filerna till respektive här, så att vi tydligare ser att det är olika sajter som vi har att hantera. Vi kan till och med ta bort de här. Vi tar och editerar de här filerna så att vi tydligare ser att det är exempelvis anna.se som vi har kommit till. Vi tar och gör samma sak med resten. Vi tar och editerar Bertil. Nu ser ju alla dessa sajter tämligen lika ut, men anledningen är ju helt enkelt den att det blir lite effektivare att göra det på det här sättet istället för att göra helt egna sajter för alla dessa fyra olika sajter i det här fallet. Jag kan ju naturligtvis lägga på 150 sajter till, men det är inte så roligt att titta på när jag gör det. Så där, nu har vi en katalog som helt enkelt, en webbrot har vi, som består av anna.se, Bertil, Katrin och David.se. Det är de olika sajterna som vi använder den här Windows-maskinen för att kunna leverera webb till. Vi har gjort allting här, så det vi behöver göra är att se till att dessa virtuella hostar även återfinns här. Så vi gör som så att vi kopierar den här fyra gånger om. Här har vi den första sajten, den kallar vi för anna.se. Och anna.se, den hittar vi under webbrot anna.se. Filerna som vi skapar, om det är något som händer, är helt enkelt Anna Access och Anna Error. Vi fortsätter och kopierar det här så att vi får även Bertils. Anna, Bertil, vi är nere på katrin.se. Kopierar katrin.se, för katrin.se har webbroten där. Okej,
Och sista som vi gör är att fixa till david.se. David och David ska göra riktigt petiga, så kan vi ju faktiskt säga att mailadressen till den serveransvariga är även webmaster@anna.se och så vidare. Copy och paste, och vi har programmerat klart. Nu har vi då skapat oss 4 stycken virtuella sajter med olika webbrötter. Webbrötterna är c:\webbrot och katalogerna vi skapade: anna.se, bertil.se, katrin.se och david.se. Jag skapar olika loggar för alla dessa olika sajter, och jag tycker att vi har gjort klart det här. Så vi går till webbroten och startar den. Vi kommer ihåg att om vi pingar exempelvis bertil.se, så svarar vår lokala dator, det vill säga att alla de här sajterna ligger lokalt. Vi har bara lurat DNS:en att de finns någon annanstans. Om vi surfar till anna.se exempelvis, så ser vi att vi har kommit till mig, anna.se. Vi kan surfa till bertil.se och vi har kommit till bertil.se:s webbrot, katrin.se. Vi har kommit till katrin.se och slutligen bertil.se, som har sin startfil. Nej, david.se menar jag ju såklart. David.se har vi kommit till på det där sättet. Vi sa här i början att POP var någonting som fanns med som start, så att säga. Så POP var ju en del av XAMPP-paketet på samma sätt som att Apache var en del av XAMPP. Så vi kan väl ta och testa det här POP. Det gör vi genom att helt enkelt skriva en fil som vi kallar för POP-test eller något liknande, och placerar den här POP-test i webbroten. Låt oss dra till med katrin.se. POP-test.pop. Om vi nu tittar i filträdet, så ser vi att katrin.se har en POP-fil. Om vi går till webbsidan för katrin.se, så ser vi att det finns en POP-test. Och klickar vi på den, så ser vi att vi mycket väl har stöd för att kunna använda POP även på den här sidan. Jag ser att det här verkar fungera. Jag ser här var mina INI-filer och grejer finns, och jag kan bläddra vidare och se att serveradministratören är webmaster@katrin.se. Och om vi bläddrar lite neråt till Document Root, kan zooma in lite grann så det syns också. Vi ser att Document Root, det vill säga platsen där alla webbfilerna finns, är c:\webbrot/katrin.se. På det sättet gör vi för att installera även Apache med POP-stöd på en Windows-baserad maskin. Och anledningen till att vi använder XAMPP är ju av den enkla anledningen att binärfiler av Apache finns inte till Windows. Apache levereras som källkod, och sen så får vi då använda någon slags kompilator för att kompilera ihop den här källkoden till någonting som är körbart på en Windows-maskin. Och det har man till exempel gjort i XAMPP och kompilerat ihop senaste versionen av Apache, så att vi kan använda den rakt upp och ner. XAMPP som dessutom gör det hela väldigt smidigt, eftersom den innehåller inte bara Apache webbservern med POP-stöd, utan vi har även till exempel stöd för att kunna skapa en webbmail eller hantera en databas eller vad vi nu önskar. Vi får dessutom ett litet smidigt gränssnitt att kunna hantera det där. Det var det jag ville visa. Tack så hjärtligt för din uppmärksamhet.